oss i Älvsjömässan. Det ska vi verkligen göra, för Elin Iversen är där och det ska handla om att ta sig in i Elsa Beskows värld. Ja, varsågod Elin. Ja men tack, det stämmer. För den, när vi tittade på säsongens trender tidigare så den uppmärksamma såg att vi hade tittat lite tillbaka nu. Vi är lite nostalgiska. Och varför vi går in i Elsa Beskows värld, det är för att det är nämligen 100 år sedan hennes saga om tant Grön, tant Brun och tant Gredelin släpptes för första gången. Första av 5 böcker. Och jag har Christian Wallin här. Hej. Hej, tack för att vi får komma in i Elsa Beskows värld. Vad innebär detta egentligen? Just nu står vi i tant Gröns trädgård. Och här på Formix har vi en utställning där vi bjuder in besökarna för att ta en kaffe, ta en fika i tant Gröns trädgård. Och på andra delen av utställningen kaféet här så kan man kliva in i tant Bruns kök. Prova lite skjutsorskakor, kaffe. Trevligt. Men Elsa Beskow är ju verkligen värd att hyllas. Vad är det som gör henne så speciell, säger du? Oj, Elsa var ju väldigt tidigt ute kan man säga. Hon gav ut sin första bok redan 1897. Så att hon var ju, liksom, man kallar väl henne ofta för urmoden när det kommer till svensk bilderbokskonst. Så att det är ju en sak. Sen är också nivån, kvaliteten på det hon både skrev och det hon ritade. Fantastiskt. Så att de här bilderna håller ju fortfarande idag. Och det finns ju så många som har varma liksom nostalgikänslor som skapas. Jag vet, det är flera som har kommit hit och sagt, det är den känslan. Elsas bilder berättelser skapar. Liksom. Men vad är det som gör att hon lever idag 100 år senare och att han ständigt aktuell kanske till och med? Ja, alltså, Elsa var ju en väldigt intressant person. Jag tror att det är många som känner till det. Men Elsa var ju en av 6 själv och hon fick 6 söner. Så bara det är rätt mycket att ha hand om. Hon fick ta hand om deras hushåll och sönerna, deras uppfostran. Och sen gick hon ju vidare och skrev över 40 böcker. Och skrev sig rakt in i den svenska folksjälen, blev ett svenskt kulturarv. Så att, liksom hela den där, det är en fantastisk person som orkar med allt det. Hur hann hon med? Ja, det är en bra fråga. Det var nätter och... Ja, det var nog det. Hon hade ingen ateljé, så hon satt i köket eller i trädgården i vardagsrum och tecknade den säkert med barnen susande som kring. Liksom. Så att, men undrar vem hon hade varit idag. Och den här historien om tant Grön, tant Brun, tant Gredelin i den lilla staden, i den lilla gatan, i det lilla huset, den känner vi väl igen. Men hon inspirerades hemifrån, va? Ja, alltså, det är många som tror att det är Sigtuna som har gett inspiration till de här berättelserna. Men vad jag förstår så är det faktiskt Gränna som gör det istället. Så hon spenderade många somrar när hon var liten i Sörmland. Så jag vet inte om det är där någonstans hon hade en koppling till Gränna. Men, Och vad tycker du att vi ska ta med oss vidare av Elsa Beskows verk? Oj. Alltså, Elsa är ju en sann konstnär och är liksom någonting som vi alla ska vara väldigt stolta över. Jag tror att alla har ju läst på ett, liksom hon har ju många böcker, någon har ju läst, vi har ju läst någon av dem allihopa. Liksom. Så att det är liksom, Elsa är värd att fira och inte glömma och det vi försöker göra är att liksom lyfta Elsa Beskow hela tiden och det är ju en del av det vi gör nu. Och det är det vi gör nu, helt enkelt. Så över till er, Tilde och Peter, men så blir man sugen på att ta upp den här gamla sagan igen. Ja. Men den har aldrig försvunnit. Den finns kvar där hemma hela tiden. Ja, men det är ju för oss som har barn. Okej, förlåt. Nej, men jag tänker, man blir ju superinspirerad.